Hello here and there. Hej och välkomna till en ny video. Det är dags för The Challenge. Jelly Beans. The fyra generationen av challenge. Så vi är inte sega med det här. Jo det. Nej det är vi inte. Typ 4 år. Vi ska smaka på äckelpäckel. Japp. Det är alltså dags för det här. Det luktar jätteäckligt här. Det gör det. Nej, luktar. Alltså, det luktar ju... Det luktar ju fotsvett, typ. Eller? Jag har gjort en napp på telefonen. Du får visa. Ett sånt här hjul. Vilken vi ska börja med. Vi ska köra alla, men det är roligt att köra något vi ska börja med. Okej, ska vi börja då? Vi börjar. Vi ska börja med gul. Vilken är gul då? Det är den här. Antingen... Nej. Jo! Det är den. Mm-hmm. Antingen så är det popcorn med smör eller ruttet ägg. Får jag se? Du får inte lukta på det sen. Ta den. Får jag lukta på den nu? Nej, nej. Åh, äckligt. Tänk att du får en god. Ja. Okej, ska vi får inte spotta ut heller. Jo, eller... det måste man ju få. Ja, men man ska försöka allt vad man kan. Ett, hela skrin. Ja, 1, 2, 3. Nej. Fan, vilken jag var. Men hallå, sluta, du får inte spy på riktigt. Sluta då. Jag måste hämta något att dricka. Jag vet inte vad det där var för någonting. Var det popcorn? Jag har ingen aning. Åh, fy fan, vilken smak i armarna. Vad äckligt det var. Nej, jag vet inte vad det var. Åh, jag har jätteäcklig smak i munnen. Jag vill inte köra det här. Inte jag heller. Jag ångrar mig. Okej, kör nästa. Varför gjorde vi det här? Ja, jag tror nog jag gick på en nitlotten där i alla fall. Jag fick också någon jätteäcklig. Jag har ingen aning vad det var. Okej, kör. Vit. Det är de här. Okej, antingen så här. Sur mjölk eller kokos. Kokos. Inget av det är gott. Känner jag. Sur mjölk kan vara lite gott. Det här är något surt. Lukta. Okej, okay, vi kör. Nej. Okay. 1, 2. Du måste tugga med en stängd mun. Och du spottar inte ut det direkt om det är jätteäckligt. Jo, det kommer jag göra. 1, 2. Ja, men kör på 3 då. Ja. 1, 2, 3. Vad fick du? Det smakar inte kokos direkt. Kör på nästa då, skynda dig. Jag mår jättedåligt av det här. Usch. Svart. Det blir svart. Skunkspray eller lakris? Lakris heter det. Okej, 1, 2, 3. Du har ingen svart. Jo. 1, 2, 3. Sluta, det är jätteäckligt Emil, lägg av. Ja men vad tror du? Jag fick också jätteäcklig. Men du låter. Måste du låta så? Ja men lukta. Ugh!
Åh, det kostar. Är vad jag spyr. Åh, fy. Usch, vad obehagligt. Åh, jag är helt knäckt alltså. Okej, sätt på, nu kör vi. Fy fan. Vad det tunt det är. Ja, tror alltså, med ska, meningen? Det vara, ska det vara så här? Ska det vara äckligt eller? Det smakar inte lakrits det jag fick, men det var uppenbarligen inte äckligt. Det ligger i samma påse. Gul. Ska vi ta dem där då? Ja. Nej. Eller ska vi ta dem där? Jo, den är det. Mm, okej, okay, då är det antingen popcorn med karamell eller möglig ost. Jag gillar möglig. Ja, du gillar. Men du älskar ju popcorn också. Mm. Tror jag är bara gott. Eller inte. Allt sånt där smakar ju. Inte spy igen. Hur ska jag kunna lova det? Okej, nu kör vi. 1, 2, 3. Vad fick du? Var det gott? Nej. Mm. Och det här var en popcorn. Det var varken möglig ost eller popcorn. Vad känns det? Brun. Okej. Okay. Det är alltså antingen konserverad hundmat eller chokladpudding. Nej. Chokladpudding i godisform eller inte ens var gott. Nej, så känner jag med. Men inte hundmat eller? Det luktar likadant. 1, 2, 3. Får du aldrig äckligt eller? Jo. Det var inte chokladpudding. Det kanske var chokladpudding. Ja, men man känner det lite efteråt. Det var inte gott i alla fall. Fick du hundmaten? Åh, oh, fy fan vad du luktade i din mun. Ja, jag vet. Det är jätteäckligt. Jag kanske har ätit äckliga grejer bara att jag inte känner smaken. Ja, jag hoppas med hela mitt hjärta att du får något riktigt äckligt. Vi. Ja, men då får vi bara ta den där. Nej. Nu tar vi de här i alla fall. This one. Vad ska det här vara nu då? Snorkråka. Antingen snorkråka eller saftigt päron. Okej. Vilken vill du ha? Den här. Det ser ut som en snorkråka. Ja. Ay, gud vad obehagligt. Men sluta spy hela tiden. Fick du päron? Jag fick ner det i alla fall. Har någon du ätit varit god? Nej. Ingen. Okej, ska vi ta de här gröna nu? Helt grön typ. Ja, du får den. Du har alltså antingen nyklippt gräs eller lemon? Lime? Nyklippt gräs kan ju vara gott. Alltså det känns ju inte som att det borde smaka skit. Nej, det borde ju inte vara så farligt. Jag fick gräset. Jag fick lime. Fick du? Den här var god. Mm. Fick du gräs? Mm. Smaka tvål. Är den här smaken hundar får när de äter gräs? Mm. Okej, nu är det. Vi väntar med spyor. Ja, spyorna är i slutet. Vi tar då tutti frutti eller stinkande strumpor. Jag tar den här. Let's go. 1, 2, 3. Mm, det här var gott.
här smakar mer typ mögelost. Smakar lite tuttifrutti. Okej. Då är alltså, de klara. Jag ryser på hela kroppen. Nästa. Surströmming eller yoghurt och banansmoothie. Det är två grejer kvar. Eller surströmming och spia är de äckliga och jag är kvar. Ja. Tillbaka efter tekniska problem. Kameran blev överhettad. Som tur var vi inte mitt i. Men vi kör direkt innan den blev överhettad igen. Där var din va. Surströmming eller... yoghurt och banansmoothie. Oh, jag hoppas på surströmming verkligen. 3, 2, 1, kör. Får du gå? Jag vet inte. Kan jag få spotta? Kan jag få spy? Andas lite. Det där var inte gott. Varför gör vi det här mot oss? Jag hade ingen aning om hur surströmming smakar, men nu vet jag. Jag tror inte det är så det smakar. Okej. En kvar. Ja, det är spya eller persika. Spya eller persika. The final round. Nej, du ska ta den. Nej, jag vill ha den här. Okej, klara, färdiga, gå. Ja! Jävlar! Jag fick persika! Det är ingen som vill se när du spyr. Ja! Jag fick inte persika! Det var ju gott att avsluta med något. Det var skönt att avsluta med något gott. Gud, den där var tydlig. Smakade spya på riktigt? Var det spya? Ja. Nej. Jag tyckte nästan det smakade lite liksom surströmmingen. Jag fick perska, det kändes direkt. Det var liksom den mest klara smaken. De andra, alla smakade typ äckligt. Ja. Alltså det var ingen som var god liksom. Äntligen klara. Skunken spydde jag på. Så jag rekommenderar inte den, men resterande, kör på. Nej, testa alla. Ja, så är det. Hoppas ni gillar att se mig spy. Och hoppas att ni tyckte det var kul. Att du vann den här gången. Ja, för jag svalde flest. Jag förlorar. Ja. Men vi kör om till nästa video. Tack för att ni har kollat. Prenumerera. Och tumma upp. Klocka också. Ja. Och så syns vi. Kommentera vad ni vill se för videos. För nu under vintern är det jättesvårt. För vi kör ju ingen cross längre typ. Nej. Så kommentera vad ni vill ha för videos. Så ska vi försöka läsa det. Ha det bäst. Hej då.